såg där ute, det stod en sån där lapp om att de skulle komma. Nämligen. Ja, och kände du då? Ah, jättekul. Det, sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag. Så jag var tvungen att åka dit. Nej, jag gillar huvudstäder och sånt. Så det var lite roligt. Mm. Det är chansen på B, Roger. Jag stöttar dig i detta. Ja, det är bra. Jag stöttar dig i detta. Fuck you. Ja. Nej, men det är familjeprogram. Jag tar dubbelsax på den. Den får inte vara med. Aja, baja. Okej, du är glad och elegant. Du är laktosintolerant. Du är strösslet på en glass. Du är det roliga i hasch. Jag kan diska, laga mat, var i tid och aldrig sen. Och jag tycker det är jättekul att lyssna på problem. Du är hej och skepp och hoj. Du är soda, streamad och boy. Du är allt en man kan få. Du är bättre än Die Hard 2. Du är Jane och jag är Tarzan. Just slut med han från Hassan. Jag är... Du är vacker och unik. Min pappa är rik. Jag har 3 meter i tak och lakan utav sammet. Du kan ta mitt nummer av Christian efter programmet. Tillbaks nu igen. Kan du på spanska då? Ja, det kan hända. Por favor. Gracias, señorita. Ja, jag kan inte så mycket heller. Är det 1 miljon? Det är 1 miljon till. Nils, du har skapat fram 3 stycken. Vad gör du nu? Nej, du skapar inte den här kontrollrutan, va? Då blir ju lotten ogiltig, va? Ja, det är... Men det går... Det är väl... Det är ju den här, om man tar gånger, då är det... gånger vinsten. Men kontroll... Det var den jag skulle... Ja. Det var den du hade tänkt, ja, just det. Det var den jag, som jag skulle se. Du slår då. Mm. Men det... Det är sånt som händer. Det är... Ja, det var dumt. Ja, det var... Det blev. Jag åker hem med buss. Med buss då. Tack snälla. Tack. Det är bra. Ja. Men för oss som inte är din mamma. Låter det... Men hallå, inte bara den min mamma säger jag sjunger fin, andra säger också jag sjunger fin. Okej, let me bring it down to you then. Det låter inte bra. Alla andra säger att ni låter bra, bara ni säger inte jag låter bra. Okej, vem har du frågat mer då? Det är kompisar, skola. Men då är de taskiga mot dig, älskling. Nej, ni taskiga. Lyssna nu här. Du är en jätteskön kille. Ja. Men din röst finns inte där. Jag tycker den, vi alla olika, vi alla har olika åsikt. Så ni kanske tycker den är dålig med andra. Du får jättegärna karriär utanför Idol. Men det är vi som bestämmer Idol. Och vi hör inte någon stor sångröst när du sjunger, Filip, tyvärr. Jag tror jo, ni men så är det. Rasist. Du tror att vi är rasist, jag är halvpalestinier. Så kom inte att snacka om rasist. Skyll inte, spela inte ut det kortet, för då blir jag förbannad. Min pappa är palestinier, så här är ingen jävla rasist. Nej. Filip, det där var inte schysst sagt. Det där var bara... Dörren är där, du kan gå. Det där kortet är det värsta... Oj, ska jag gå? Ja, men då går väl jag ut då. Ska du stå kvar? Vi går, så kan du stå kvar här. Man kunde inte annat än älska Dickman när han kliver in. Okej. Vilken doktor slog igenom i rapgruppen NWA? Dr. Queen, Dr. Mabuse, Dr. Dre, Dr. Snuggles. Dr. Dre. Dr. Dre. Ja, just det. Ja, är du säker? Ja, 100. Dr. Dre i den kontroversiella rapgruppen NWA. Ja, men det är 100 på. Dr. Dre. Ja, absolut, Dre. Ja. Jättebra. Ja, okej, lycka till. Lås Dr. Dre innan jag... Har du tänkt klart? Ja. Vad hette han så? Dr. Dre. Ja. Jag tycker vi kallar honom det från och med nu. Det är rätt svarat. Du har 75 000 kronor.
Det är inte dåligt. Det är riktigt dåligt, tyvärr. Och en sak som är jävligt klart för dig, jag kommer komma tillbaka. Det är fler som väntar som vill funga som kan göra. Jag kommer komma tillbaka. Mm. Kan ni ge fan på? Så, hej då.